la CEO. Alla tar del, Nynäs torskar såklart varje domarens fel. Matchen igång kommer segelfri. Jag skjuter upp i nätet, det var chansen förbi. Då finns inget som slår känslan man får när en juni sätter pucken och segern är vår. Stäm upp i våran sång. Nynäs satsar för att vinna. Så vad fan gör Niklas Norrjung avstängd då? Måndag tippar alltid Johan. Tisdag tippar Christian. Likväl torskar båda två. Mål efter mål, Marcus Hellman sitter alltid en mer än ett år. Honom ska vi ha! Sång efter sång, minut för minut. Jeppes bögbob i schampo är för tillfället slut. Glädjen att vinna är störst av allt. Men att supa på en vardag tycker Jerka är ballt. Då finns inget som slår skrattet man får när Hellman slår i isen och fäller en tår. Stäm upp i våran sång. Nynäs satsar för att vinna. Så vad fan gör Jerka Gustafsson?